Jo då, här går det alldeles utmärkt. Julgröten börjar bli färdig och jag tänkte faktiskt placera en liten överraskning i gröten. Nämligen den här lilla mandeln. Och den som finner mandeln i gröten, ja, han får av mig den här jättefina marsipangrisen. Ja, här har vi ju självaste julstjärnan. Och den ska ju sitta högst upp i granen. Ja, den fungerar. Då ska den sitta här uppe i toppen på, och lysa om hopp och frihet till folket. Karin! Det var vi. Satan, vi. Titta, här är mannen nu. Karin, titta, det var jag som fann mannen. Då är det jag som får äta av marsipangrisen. Va? Nej du, det var jag som fann mannen. Då är det också min gris. Men vad, hämta brandsläckaren. Vänta, jag tar det här. Satan, det var en rödsprit. Jag brinner i armen! Det brinner!